chances. Men det är ju nice när man börjar med rätt vapen och att man lite driver och så sparar i folkveckan. Ja, jag gjorde det. Men om du går in på View Rewards har du fortfarande inte fått den alltså? View Rewards. Och så står jag att jag har 53 stjärnor, 53 US Lore Stars. Ja. Trycker jag på Exceptional Agents, your reward will be an item from this collection. Mun på ah, okej, okay, på ansiktet. Jag tittade på handskarna. Ah, okej. Okay. Det var det jag minst ville ha typ. Eller ja, den med röd. Den är så. Dagen, de är elaka nu. Är de elaka med dig? Ja, jag tror att jag det. Jag vill göra det bara skett. Nu är det jag. Men det är roligt att ta en partner, så bara switchar du. Har jag en partner? Nej. Då får du gå full John Wick på dem. Oj, vad konstigt det här rummet ser ut. Åh jävlar. Fan vad äckligt. Det fanns ingen golv. Är det nu det kommer Screamer eller nåt? Är du färdig? Jag vet inte. Det där är CFC. Antingen är det utro eller introscenen. Oj förlåt, jag ska trycka på. Det här måste ju vara introscenen. Nej, den ser inte ut som introscenen. Get what? En knivkill. Va? Det här kan inte vara så svårt. Nej, get 25 kills för att... Ja, men, ja, ja. Vadå, vad har det hänt? Ja, du, man fick köpa. What up, son? Okej. Ska vi ställa oss i hörnet här inne och hoppas att vi kommer den lägen? Ja, kan vi väl göra. Vi måste skaffa vapen. Ja, jo. Peps, ja. Kom här nu. Under oss alltså. Ja, vad är det? What the fuck? Fan vad konstigt låter. Vilken hand är viktig? Oj, nej, nej, jag gick ut fel, nej, hjälp! Ah! Här ju. En jävlar, vad är det jag gör? What cool? Han är på sajt. Han är på sajt. Hela factory helt själv. Ja, jag vet. Men, alltså, jag hatar den pistolen. Accuracy är fan helt fuck. Eller inte accuracy, men spoiler. Man börjar tappa minsta snabbt så går en helt bananas. Vem är det du slåss med, Joel? Jag tror det. Det händer om man går till Bison.